Jag heter River Blom och jag är uppvuxen i en familj med mycket våld. Och jag hamnade tidigt i fosterfamiljer och har åkt runt i olika familjer och jag har verkligen levt ett liv i kriminalitet. Till Jesus kom in och vände upp och ner på kakan. Och vad förlåtelse betyder för mig betyder det verkligen allting, för att när jag var på botten och jag hade brutit och förstört alla relationer som jag kunde göra, och när jag hade gjort det, då kom Jesus in i mitt liv och gav mig förlåtelse på ett sätt långt mer än vad jag någonsin kunde förtjäna. Och jag kommer ihåg när jag hörde Gud säga till mig att gå in i kyrkan första gången, och när jag kommer in där första gången så ska alla vuxna lämna lokalen. Men jag känner i mitt hjärta att jag är ett barn, så jag ska sitta kvar här inne med barnen. Och pastorn går ut allihop och det är bara barn kvar i kyrkrummet, men jag är kvar i kyrkrummet. Och så ska man ta en sten och så ska man gå och lägga den framme vid altaren, och den ska symbolisera det man ber om förlåtelse för. Och jag tar den här stenen och jag tänker att det finns ingenting som jag inte ska be förlåtelse för. Så när jag lägger den här stenen så får det symbolisera allt jag har gjort i mitt liv fram till den här dagen. För jag har brutit mot allt som jag sa i mitt liv, det här ska jag aldrig någonsin göra. Allt det hade jag gjort. Jag gick och gjorde det, och sen gick jag och ställde mig längst bak i kyrkan, och där kunde man rita teckningar med barnen, och jag skrev bara tack Gud och jag skrev tack Jesus, och jag fick verkligen ta emot hans förlåtelse. Jag kände det den dagen för första gången i hela mitt liv. Förlåtelse på ett sätt jag aldrig hade känt tidigare. Och den här förlåtelsen har transformerat mig, för att när jag fick ta emot den här förlåtelsen av honom, och sen läser jag senare i Matteus evangeliet där Jesus säger att att vi ska förlåta på samma sätt som han har förlåtit oss. Och för mig har det blivit en livsstil att förlåta dem som har gjort fel mot mig. Och speciellt så som mina föräldrar har gjort. Jag hade sån bitterhet och jag hade sånt hat mot min pappa under hela mina tonår, under alla år i fosterfamiljen. Jag hade till och med tankar på att döda honom ett tag i mitt liv. Men när jag kom till Jesus, då fick jag en kärlek till honom. Jag ville förlåta honom, och jag tänkte, hur kunde han komma in i det mörkret? För att ingen människa i sig själv vill göra så här tankar, och jag tänkte det måste ha med andevärlden att göra, det måste vara demoniskt. Och om Jesus har förlåtit mig, vem är jag och inte förlåta honom? Och det har inte varit lätt att förlåta honom. Jag har fått göra det om och om igen. Och han började följa mig på Instagram efter ett tag, och jag tänkte så här, okej, men det är lugnt, jag har ändå förlåtit honom. Och sen när jag ser hans inlägg så blir jag direkt frustrerad och bara nej, nej, nej. Och jag fick gå ner på mina knän igen och jag fick bekänna, Herre, förlåt mig, för att jag har svårt att förlåta honom. Och sen dess har jag känt en frid i den här relationen. Så för mig är förlåtelsen jätteviktig.